Och här då så ska vi räkna ut summan av figurernas omkrets och I den senare uppgiften så ska vi räkna skillnaden mellan figurernas omkretsar. Så är man smart här och läst även B-uppgiften så räknar vi ut de här omkretsarna var för sig. I den här andra uppgiften så tänker jag att jag börjar om helt från början. Men alltså, ska man räkna de här två efter varandra så är det en fördel om vi räknar så här. Så att vi börjar med omkretsen för fyrhörningen. Den är ju då X plus 2 plus 2y minus 3 plus 2x minus 3 plus y plus 2. Sådär. Och så räknar vi ut och så stryker vi här. X plus 2x. Det blir 3x. 2y plus y. Det blir 3y. Och så sen 2. Plus 2 är 4. Minus 3, det är 1. Minus 3, det är minus 2. Så det där är omkretsen på de här. Och så tittar vi på omkretsen för trianglarna. Då har vi y plus 3 plus x plus y plus 1. Och så sen skriver vi lika med y plus y. Det är 2y. x har vi där. Så plus x plus 3 plus 1, det är 4. Ordningen på termerna spelar inte så stor roll. Utan det är ju på slutet här. Jag ofta sätter dem i bokstavsordning. Och det vanliga är att sätta x före y, eftersom x kommer före y i alfabetet. Då. Så summan här då blir ju då 3x plus 3y minus 2 plus det här 2y plus x plus 4, så där. och så räknar vi ihop det här då, 3x plus 1x, det är 4x, 3y plus 2y, det är 5y, minus 2 plus 4, det är 2, så där har vi svaret på den uppgiften. Och som sagt, gör ni på det här sättet i B-uppgiften så är det bara att ta det här svaret för omkretsen på fyrhörningen minus omkretsen på triangeln. Man behöver ju inte räkna om det här.